Ja, en annan åsikt då med Avengers Age of Ultron. Jag vet att det här kommer lite sent, jag är nästan en vecka efter, men det beror på diverse personliga anledningar till att jag inte har gjort någonting sådant. Så ja, jag ska ge en kortare andra åsikt och det jag kanske ska reagera på lite av det Henrik har sagt och detsamma. Jag ska säga, det ska direkt sägas att jag faktiskt tyckte att Avengers Age of Ultron 3D som jag såg den i är en bättre film än sin föregångare. Jag gillar det i typ inte alls. Avengers, inte helt, det är liksom en, man vet vad man får, samtidigt som jag kanske inte, jag gillar inte direkt det begreppet, för att får man liksom förvänta sig att det ska vara så där. Jag tycker man kan lägga lite krav på även den här typen av filmer, att det ska vara lite åtminstone koll på det hela. I alla fall, jag tyckte att det är en förbättring. Det ges lite mer utrymme för karaktären och det. Och det blev inte så kaotiskt som första Avengers kändes som. Dock så kvarstår problemen fortfarande med det här, de här actionsekvenserna som egentligen inte ger någonting. Det som Henrik säger, liksom när de här liksom fina ser identiska ut och det helt identiska ut, så bryr man sig inte liksom efter liksom den femte som man blir kross och bryr man sig inte. De har lite, kanske lite häftiga kill moves som de tycker liksom var coolt. De har också en sekvens i filmen som jag vet är ett money shot som man kallar det i branschen. Alltså någonting som ska verkligen, som ska sälja filmen. Det här är verkligen någonting, vi har spenderat pengar på det här och det här ska säljas. Och jag tycker faktiskt att den var väldigt blank och intetsägande. Tyvärr. Och sen är det de här Josh Whedonismerna som existerar liksom i alla hans grejer. Och det är lite det här fanservice grejen som egentligen är genomgående problem lite för Marvel-filmerna. Just med det här att vi ger er precis vad ni vill ha. Och samtidigt som det är en positiv sak så tycker jag inte att det är någonting som man ska, alltså som, det är lite, det är förutsägbart. Man vet precis att det kommer där. Försvinen har liksom som en del one-liners och det, jag vet att det är sånt som man förväntar sig. Men jag vill gärna begära lite mer. Det vill jag faktiskt. Sen finns det också, i sina bra stunder är Avengers en väldigt underhållande film. James Spader är en av de stora bra sakerna med filmen. Dock tycker jag att hans karaktär är väldigt underutvecklad. Jag tycker faktiskt det. Han visade prov på att vara mångfacetterad, men han ges inte riktigt direkt utrymme för det. Istället så fokuserar de på set pieces, vilket är också lite det, vilket gör att jag känner lite diskrepans, för de fokuserar på en hel del karaktärsutveckling och det, och de ger inte ens titelskurken det utrymme som jag tyckte han kunde behövt. Hans motiv framstod, jag vet att de framstår som tydliga, det är inget snack om saken, men jag tyckte det. Jag kände lite sådär, och visst, nu har inte jag läst källmaterialet, men jag vet att Marvel ibland kallt räknar med, Marvel Studios kallt räknar med att man faktiskt har läst på lite innan, eller hoppas lite det, för att det ska vara lite ägg för dem, eller påskägg för dem som har sett det. Ägg, det lät jättelustigt. En gång så verkar jag i alla fall Mark Ruffalo, jag tycker att han fortsätter att vara intressant, en väldigt bra Hulk. Scarlett Johansson, jag vet vad Henrik försöker att komma där med, som han säger att han tycker liksom inte hon är någon superstjärna. Och det är jag har dock ingen, jag har inte någonting direkt emot henne. Hon är lite av den där, hon fokuserar väldigt mycket,
i många filmer fokuserar man väldigt mycket på hennes utseende. Hon, mycket av hennes liksom kändisstatus hänger på det, tråkigt nog. Hennes skådespelartyp är inte heller någonting som alla är, och jag tycker inte hennes i den här heller är bra, för jag tycker den haltar och är inkonsekvent väldigt mycket jämfört med tidigare filmer och vad jag har läst på själv om karaktären och det. Så det känns som att de vet inte riktigt vad de vill, och sånt blir bara irriterande när manusförfattarna inte liksom vet riktningen. Och det är som att de, igen, alltså de gör så med vilja bara för att vi vill inte våga utveckla en karaktär eller göra någonting väldigt beslutbart, för vi vill kunna lägga upp för fler filmer och det. Var inte det, jag skulle vilja se lite mer balls i Marvel generellt, men speciellt i Avengers. Avengers är ett praktexempel på när man safear en filmproduktion. Och som sagt, jag hade förväntat mig mer. Betydligt mer. Men som sagt, alltså, går man in och ser Avengers så förväntar man sig inte att se någon Ingmar Bergman-film. Det vet jag också. Som sagt, jag hade velat se väldigt mycket mer mod, att de hade vågat liksom, come on, alltså våga, var inte rädda. Så det sista jag vill säga, alltså det är en, jag hade kul av det, jag tycker 3D-effekten är, igen, så blir jag så här, vad fan. Den kändes väldigt påklistrad, kände jag. Det är bara någon enstaka scen som fungerade hittills, så är det, jag tror bara har sett kanske max en, kanske två filmer som jag tycker har implementerat sin 3D bra, för de har tänkt med 3D. Det kan också ha varit för att de produktionerna också filmade med 3D-kameror, för vissa andra produktioner gör inte det. Jag tycker den känns bara väldigt påklistad och också med en eftertanke. Det är ingenting spektakulärt. Gillar man 3D och det så gör man det. De som får huvudvärk av den så råder jag kolla bara på 2D. För ni missar inte direkt någonting. Ni utsätter inte för huvudvärk. Bara för ni tror att ni missar en fantastisk upplevelse eller något. För det gör ni inte. Jag hoppas på att se prov på någonting annat framöver. Jag vet inte vad jag ska säga. Som sagt, det var det jag hade om Avengers Age of Ultron. Det blev en kort, för det är en andra åsikt. Håll utkik mer på munväder och det. Vi har fler recensioner nu. Nu går vi verkligen in i en intressant period här. Vi har strax storfilmer som Mad Max och Tomorrowland för dörren. Så det kan ni förvänta er recensioner av. Och såklart även lite mindre filmer, säkert svenska filmer och det också. Det blir främst då Henrik som får ta itur med det, som jag inte direkt har möjligheten att gå och se svenska filmer på bio. Ja, det var nog det. Har ni några kommentarer så bara come at me. Om ni inte håller med eller ni vill tala om att jag är någon elitistisk fåntratt som ska lära sig en läxa i vad jag ska förvänta mig av en Avengers-film, så kom bara. Jag sitter beredd vid tangentbordet. Glöm inte att gilla, kommentera som jag sa tidigare, och prenumerera på Munväder. Det hjälper oss. Så på återseende.